Bosse, det finns mat. Jo. Du kan väl kolla i skålen? Vad är det med dig? Det finns ju mat i skålen. Och titta igen. Och titta igen. Bosse, gå och titta igen. Det finns mat i skålen. Hej katten. Ska du bli mamma den här veckan? Bosse. Ska du bli mamma den här veckan? Bosse. Du är ju ganska snygg. Bosse. Tycker du själv att du är snygg? Gör du inte? Jag förstår dig. Vad vill du? Man kan inte låta som en skata när man är en katt, fattar du väl? Det går inte. Gå och kolla igen om det finns mat. Men du vill ju inte kolla. Fan vad knäppt du är. Gå och kolla igen. Katten gick fram. Du fastnar i skåpet, Bosse.